To på rad, Stefan. En deilig følelse å gå inn med kamp med å ha 6 poeng I banken. Ja, det är bra mycket roligare än att ha 8 raka tapp I alla fall. Det är så är det. Igår fick vi en hygglig nyhet. Steffen, Joakim och Magnar har förlängt kontrakten sina som tränare och har 3 kalibärbälkar som du vet vad du får varje ensa dag fra. Vad betyder det för laget? Nej, men det betyder väldigt mycket. Jag tror det betyder mer än vad folk tror. Det är egentligen den svåraste kategorin spelare att hitta. Hitta toppspelare kan man hitta, då är det bara problemet med hur mycket slantar måste komma ur plånboken, men den här kategorin spelare är väldigt svår att hitta, så vi är väldigt glada att vi kunde förlänga med dem. Järv på söndag, laget vi fick en väldigt dejlig seger mot I Grimstad. Vad slags kamp ser du för dig här hemma? Jag hoppas vi ska kunna bygga vidare på de 2 matcher vi har spelat innan. Komma ut med väldigt mycket energi och ännu lite större självtroende. Det är ett lag som hade kryss ända till 87 tror jag målde sist. Det är inget skräplag. De kommer göra det väldigt tufft för oss. Men jag hoppas att vi kommer fortsätta och liksom ta tjuren vid hornen och gå ut här och med full fart och göra en riktigt bra match. Och då ska de vara väldigt bra om de ska luggas på poäng. Skadesituation, kan du säga lite om den? Vi har haft lite småskavanker sådär, som fortfarande förföljer oss på några spelare. Det har dykt upp lite nytt och sen är det några som har borta senast som vi tror är tillbaka. Så att vi får se, men vi har gott hopp I alla fall. Vi kommer att ha ett väldigt bra lag och en väldigt bra bänk.